strip mig jag vassa. Vi har bestämt att föra tata. Och hur kul och alltid kämpa på. Vi har gjort våra val, vinnande val. Vi ska till SSL-final. Då finns det ingen som tar en. Bara kung, kung, kung på planen. Är det något som verkligen är 2023 så snäll.